Musikåret 2011 har precis summerats genom årets P3 Guldgala. På scen har vi sett Kapten Röd vinna två priser. Den svenska björnstammen drog hem två härliga priser. I den coolaste kategorin, årets dans, Electro vann Elvis. Och vi har även sett Graveyard dra hem ett pris. Årets gala har varit ganska lugn, inga stora överraskningar, inga superstora vinnare. Det är väl kanske då Veronica Maggio som inte vann ett enda pris, som var nominerad i tre kategorier och går hem här som förlorare, får man väl säga. Ja, då står vi här med kvällens programledare. Hur är känslan så här en kvart efter galan är över? Det är väldigt, väldigt bra. Först måste jag säga att det var extremt roligt. Det var nästan roligare än vad jag trodde, på grund av att jag trodde jag skulle vara mer nervös. Jag var inte så nervös, men försökte vara väldigt koncentrerad. Det var väldigt mycket ord som skulle sägas. Och för att vara första gången så är jag jättenöjd. Och det måste man också säga, vi har ju fantastiskt bra folk på Peter. Det är Pontus Andersson som skriver manuset, som är en gammal kompis, som gör att man känner sig väldigt lugn och trygg. Och alla de andra, alltså allt från alla. Det är de bästa av de bästa, tycker jag, på det här stället. När det gäller liksom allt som händer. Så man är väldigt glad att man får vara en del av det. Vad var värst under kvällen? Det hände ju lite grejer med sändningen där, men det är kanske någonting annat som du känner att jädra, det gick inte riktigt som det skulle. Nej, alltså sändningen var ju, tyckte jag, sånt där, det är ju live. Jag tyckte det var, då blev det kul. Då tyckte jag blev jätteroligt. Någonting, vad ska man göra nu? Då slappnar man nästan av ännu mer, för att man kan inte göra någonting. Det är ju en livesändning, som allt kan hända. Nej, jag har väl lite sån här, jag blir ju nörd och tycker att vissa prater kunde gått bättre. Men å andra sidan, det är ingen som har vetat vad... Ingen visste vad jag skulle säga innan i alla fall. Och jag är ganska svår att förstå när jag pratar ibland i alla fall. Ja, men det är bra. Du, får du ha personliga liksom favoriter bland vinnarna? Ja, alltså att Deportees vann blev jag jätteglad. Alltså jag är självklart glad att alla de andra vann. Jag tyckte därmed att det var intressant att det blev en... Jag tror att det har blivit en liten skräll ikväll. Liten så här, folk trodde att det kanske skulle bli något annat. Och det har jag inte hunnit liksom reflektera över, men som sagt, Deportees att de vann, för de ligger mig så otroligt varmt om hjärtat, säger man väl. Så det är jag jätteglad att, för deras skull. Blir du programledare på heltid nu efter det här, eller vad, hur ser det ut? Nej, nej. Jag kommer inte skriva in att jag är en programledare i Visakortet ännu, kan jag säga. Utan man får göra nog en sak ett par gånger innan man säger att man är det. Vi får se. Det var väldigt, väldigt roligt. Och om någon skulle höra av sig framöver och kanske behöva lite programledare, så skulle jag nog inte säga nej. Men vi får se. Vi får se. Allt har sin tid. Psyket som har vunnit pris för årets pop. Vad betyder det att lyssnarna har varit med och röstat fram det här priset? Ja, det betyder jättemycket, för att det är ju, det är en sak att det är många kritiker och så som gillar oss, men att verkligen lyssnarna också gillar det, det är, ja, det känns jättebra. Här har vi svenska björnstammen som har dragit hem två priser. Stort grattis, Elvis. Var placerar ni den här trofén då? I Apelsinträdet Studios faktiskt, i Nynäshamn i södra om Stockholm. Härligt. Det kändes lite oväntat. Berätta. Jag tyckte det var väldigt oväntat. Nästan till chockartat. Men nu har det skett och ja, mirakel sker, som man säger. Ja, man får väl låta det sjunka in lite och sen så låta hybrisen lägga sig lite. Sen så är man på banan igen. Så. Härligt. Tror ni att det här kommer betyda någonting för er liksom framåt? Erkännande eller lättare att få spelningar? Eller vad? Hur går era funderingar sen några minuter efter att ni har fått priset? Ja, jag kommer i alla fall lägga det på mitt CV om det ska göra något. Så. Nej, men det tror jag. Det är ett stor grej för oss. Det är bra. Fan, alltså... Basmusiken får äntligen ett erkännande här i Sverige, och det är bara att fortsätta göra, man pushar våran grej liksom. Vi kommer inte ändra oss, vi kommer fortsätta köra på en om ännu hårdare liksom, och förhoppningsvis lite festivalspelningar och ja, mer sånt liksom. Så det... Då är vi på efterfesten på P3 Guld 2012. Det är fullt ös. Klockan börjar närma sig 12.
Och gränsen för att filma är klockan 12 och efter det så blir folk för fulla och då får vi inte filma. Och vi hade tänkt som så att vi ska dela ut några egna priser. Bland annat till årets kaftan. Och årets kaftan har vi här precis bredvid mig, så häng med. Hallå, du har vunnit Serum Music Magazines pris för årets kaftan. Hur känns det? Jag hörde verkligen inte vad... du har vunnit priset för Sveriges bästa kaftan år 2011 på årets P3 Guldgala. Hur känns det? Ja, jag är inte van att vinna för uttaget, så jag är väldigt, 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 väldigt glad. Tack så mycket. Ja, vilka skulle du vilja tacka mer än säga tack? Jag, till exempel en vän till höger om dig, eller är det något speciellt så du känner att du vill tacka för det här priset? Nej. Svenska folket kanske som har röstat? Nej. Mamma? Nej. Jag har en son hemma, han är 1,5 år. Det enda han säger är nej, nej. Skulle du kunna säga någonting annat än nej? Ja, absolut. Jag skulle kunna tacka universum för att jag finns. Bra, tack så bra. Ja, det var alltså årets kaftan. Och nu ska vi se om vi kan hitta något annat härligt pris. Ja, årets paljett har vi här borta, häng med. Ursäkta mig, jag får ställa en fråga till dig från Sierra Music Magazine här. Du har vunnit priset för årets paljett. Hur känns det? Det känns alldeles makalöst, gör det. Hur har du förberett dig för kvällens efterfest? Har du liksom tänkt på något speciellt sätt eller? Ja, berätta. Alltså saken är att jag har jobbat hela dagen, för jag jobbade med minglet som var innan galan. Så att jag egentligen tänkte att göra sig i ordning så tidigt som möjligt. Lösakonferenserna var väl på 10 på morgonen tror jag. Och sen har det bara varit att jobba ut efter det liksom. Palettklänningen kom på vid 4 liksom. Vad skulle du säga gör en riktigt bra efterfest? Vad krävs? Det krävs människor som här kanske. Det är väldigt mycket glitter och glamour. Det är mycket palettklänningar, det är härligt. Sen krävs det bra musik givetvis. Det är lite dåligt med dansmusik dock, så jag tänker att vi kanske måste röra oss vidare sen. Härligt. Tack så mycket och ett stort grattis. Ja, tack. Ja, det var alltså årets paljett och nu ska vi se om vi kan hitta någon för årets boa kanske. Eller årets glasögon här framme.